Att födas i en välbeställd familj med gott om resurser och pengar är inte alltid en garanti för att det går bra i livet. Det finns många andra faktorer som spelar in. Och när det gäller Lotten Sävström som jag har bjudit in nu tillsammans med sin son Loke så började ditt liv, Lotten, som ett liv där du reste och reste och reste tillsammans med dina föräldrar, eller bröt upp. försökte slår ner dina rötter och bryts upp igen. Mm. Så såg det ut i din barndom. Ja, Välkomna hit, båda två. Tack. För så mycket. För jag undrar om det här är en anledning till att det gick snett sen. Vad tror du? Det tror jag inte. Nej? Jag känner många som har flyttat och det behöver inte vara så här. Jag tror att det handlar om att jag hade ingen förmåga till att anknyta vilket gjorde att jag fick en väldigt djup svält av liksom samband med andra människor. Hur var det med dina föräldrar? Vid den här tiden? De var upptagna, det förstår man. Ja, de arbetade väldigt mycket. Mm. och Vi hade barnflickor från det att jag föddes som bodde hemma hos oss och de byttes ju av mm. tonåringar runt 20 plus minus där. Och vad jag, kan säga, vad jag minns är en, en bubbla, en, en bubbla av isolering. Och Den vet jag att jag delar med väldigt många som har liksom nyktrat till. När vi pratar om hur det var Så har man en upplevelse av utanförskap fast egentligen är man mitt i en familj eller så. Om och... man tittar på en bild där, där som är vet jag, från en av era eh, olika ställen där du bodde, Jordanien? Så ser det ser ut som en glad, trevlig familj. Ja, absolut. Hur mådde du där då när du var liten? Jag visste ju ingenting annat. Nej. Så jag hade ju det här leendet och jag, jag tror att jag lärde mig att läsa människor väldigt tidigt eftersom jag inte hade en förmåga att känna eh, samhörighet. Men du, alkohol kom in väldigt tidigt i ditt liv. Mm. Det, man åt och drack i, under din uppväxt och du var bara hur gammal var du när du smakade alkohol första gången? Jag var fem år och fick vi socker, och vatten och vin jag kommer ihåg det. jag kommer det fick ihåg till maten. Och för mig var det en sån känsla av lugn som jag fick Redan av effekten av alkoholen. Du... Ja. Men det var ju inte ofta. va? Men den effekten var så stark på mig. Så att Jag kände första gången i mitt liv hur jag liksom kunde slappna av och hur jag kunde vara i ett sammanhang utan att hela tiden på något sätt försöka läsa min omgivning. Och så där var jag hooked. Mm. Det var liksom min lösning på mitt... Jag vill kalla det för ett socioemotionellt funktions, en funktionsnedsättning. funktionsnedsättning. Det är lite som att det ja. sätter sig som ett kroppsminne, nästan, det här ja. lugnet som du får när du är fem år gammal. Ja. Så det var ju undermedvetet att det här suget mm. fanns där på den upplevelsen av avkoppling. För sen äh, växte du upp och ganska tidigt flyttade du hemifrån eller lämnar mm. det här resandet och dina föräldrar. Är det så? Ja, mm. jag flyttade till internat från Saudi, där vi bodde då. Mm. Så, och där hade ju jag ganska väl tilltagen månadspeng och vi fick gå ut och använda de pengarna på krogarna eh, lokalt. Och, så där var det ju liksom, det var som en sån här resa från måndag till fredag där det var känslomässigt, det här vanliga, att jag var, kände mig utanför och såg fram till fredag, lördag, där man kunde få gå ut. Dem. Och Vad hände med dig när du började dricka då på helgerna? Vem blev du då? som du inte var, när Blev du den du ville vara på något sätt? Jag, ja, men jag, var kanske inte, jag var inte medveten om det, utan det var som ett lite, som ett radar. Att jag ble, bara ville ha det där. Mm. Den känslan vill jag bara ha. Så det, det är först efter att jag blev nykter, efter några år, som jag började se vad det var. Jag började se hur stel och hur svårt det hade varit för mig i känslomässiga och sociala sammanhang innan. För Det är först nu i nykterheten som jag har fått börja lära känna mig själv. Mm. Och jag fick ju börja nästan som en femåring att ta de här mest basala Um, um, känner, att följa liksom, vad är det är som händer. Och det hände, och så kände jag det. och Min impuls kanske var att fly då, eller att stänga av men att våga och bli så stark och modig. Mm. så att jag, men men med att följa jag mina går mina fort fram så är det ju ändå eh, stegvis mm. som det här händer. För att, varför jag vill fråga dig hur det var, du kände den här positiva effekten... för Annars hade du ju inte längtat så till det här. Mm. Så Det är väl viktigt att förstå att då ja. fick du ju den här känslan som du kände när du var femåring också. Ja. Det här lugnet och att du vågade vara. Precis. Ja. För Det är ju det som är förödande. Att det, att det... Ja, och, och när den blev som ett, ett sånt mål för mig varje helg mm. och då kunde jag inte se att något annat var viktigt. Min skola försummades. Och... Jag såg till att vara med vänner som hade samma intressen. och Sen vaknade jag upp en natt i mina egna spyor. Min husmor öppnade dörren och bara skakade på huvudet och stängde den igen. Och man förstod liksom inte att jag hade det här med alltså en beroende, beroendesyndrom. Mm. För Jag bad inte om hjälp, utan jag fortsatte ju mm. så här. Hur rullade det på sen? För sen blev ja, då... jag rädd där när jag vaknade upp i mina egna spyor. Mm. Men då var det precis som att vi drogs till... Jag drogs till kompisar som i stället rökte hasch. Mm. Det höll jag på med ett tag, men narkotiska preparat var liksom aldrig min huvuddrag. utan min huvuddrag var alkoholen. Mm. Så Jag försökte det ett tag, men jag blev så avtrubbad. Så att... Jag försökte liksom att dricka, fortsatte så genom livet. och När det blev för mycket då behövde jag växla med någonting annat under de tider min kropp inte tålde alkohol mer. Och, och du var väldigt bra på att manipulera omgivningen. Mm. Du förstod hur man... och Det kanske du hade med dig med dina sociala koder mm. från din uppväxt. Mm. Att du kunde lura omgivningen, att det inte oh, ja. var så farligt. Oh, ja. Och den här manipulationsförmågan att läsa vad andra förväntade sig av mig som jag egentligen började med. Sen mina första minnen kommer jag ihåg att jag, precis som en annan person som har något funktionshinder, får utveckla andra sinnen. Du levde i en, relation, en lång relation mm. ganska, från ganska tidig ja, ålder. stormig men lång. 17 ja. år. 17 år, mm. ja. Mm. Och, och Loke, som sitter bredvid ja. dig här. Fick du I vilket skede i livet fick du Loke? Då tyckte jag att jag hade blivit rätt så frisk. Jag drack kanske inte mer än fem öl per dag, fem, tio öl om dagen. och hade inte legat inne på sjukhus på rätt så länge. För det och tyckte hade jag tyckte jag var tidigare. rätt normal. Ja. Ja, jag, hade, jag la in med en period där mot slutet, från 30-årsåldern. Jag är en sån som har fem minnesluckor genom hela mitt 25-åriga drickande. Jag höll mig på en salongs morgon till kväll. Det var som en självmedicinering. Men då tyckte jag att ja, men nu klarar jag det här. Nu är jag precis som vilken Svensson som helst, kände jag. Mm. Och lägenhet och så där. Så då tyckte jag att ja, men absolut. Och jag längtade ju efter äh, ett barn. Mm. Så, så har du? Fem, tio öl Ja, från morgon till kväll. Mm. Mm. Va, hur klarade du av att ta hand om ett litet barn? Nej. Det gick ju inte. I min fantasi så var ju allting så fint. Det var liksom, ja, men maten på bordet, vi var ute mycket och lekte, kulturella grejer. Vi sprang, liksom jag sprang omkring och gjorde massor. Men anknytningen fanns ju inte där. Jag hade ju inte förmåga till att ge det till honom. Mm. Och där började jag känna att det är någon vajsing. Allt det här fina som jag tänkte, jag ska lära honom flera språk och vi ska, jag ska skydda honom från den här världen där det är så mycket orättvisor och där andra inte förstår. Jag projicerade ju väldigt mycket på att världen var väldigt destruktiv. och Det, det hade jag ju rätt i, men jag såg ju inte hur destruktiv jag var mot mitt mm. inre. Hur länge lyckades du hålla det här, manipulera omvärlden? För det här var ett litet barn. Mm. Som, det finns ju ögonblick där han får riktigt illa. Ja, jag vill säga jag tackar alltid den personen. Och Nu hoppas jag att den personen tittar på det här programmet. Därför att Någon anmälde mig när jag var ute och, och Loki sprang ut i en cykelbana. Han var två år då. Och den här personen, då tappade jag min mask mm. och snubblade till och ropade väl till på ett sätt där man hörde att jag hade använt alkohol. Jag minns det. Jag, minns mm. att jag, jag tänkte själv du bara, du, du, det? du låter konstig. Han har minne som en häst. Mm. Vad minns du? av det? Du var bara en, mm. två år. eller vad då? Ja, ungefär. Jag har mm. väldigt bra minne. Mm. Um, och jag vill även säga det att Hela min barndom var helt normal för mig. Mm. Hela min barndom, Det jag växte upp med var helt normalt. Det var Resten av världen som var konstig, precis mm. som mamma säger. Mm. Det var normalt att mamma drack. Det var normalt att mamma drack. det var normalt att det luktade alkohol hemma, Det var mm. normalt att jag inte fick gå till dagis. Jag tyckte att alla andra hade det så otroligt trist att de behövde gå till den där dagiset varje dag. medan jag fick vara hemma med mamma. Mm. Jag tyckte ju inte att någonting var konstigt. Och När börjar du reagera? För Det kan ju vara att omgivningen reagerar så att då du börjar förstå att det är någonting konstigt. Det var ju när vi kom till borgen. Ja, vi, hade, vi fick ju mamma barn Till följd av att den här personen räddade våra liv mm. måste jag säga. Då var, fick vi en socionom som inte gick att lura. Jag kunde inte manipulera henne. Och mm. Då var väl jag så långt gången också. Jag var 35 då. Så hon bara, nej, du ljuger. Du, du super. Eller du har problem med alkohol. Ni ska få en mamma barnbehandling på ett behandlingshem som heter Malinsminne. Ja. Och där var ju Loke, du var, tyst, han var tyst i två veckor. Ja. För jag och, bara, inte prata. och du kände min liksom, aversion mot att vara där. Så du satt där under bord var vi en kom och bara, stick! stick. Var du gammal tränar. var, var du då? Jag skulle fylla fyra, mm. minns jag. jag jag minns att för, det var första gången jag fick träffa nyktra vuxna. Mm. För Alla andra i min omgivning hade varit påverkade med någon drog. Mm. Och Jag tyckte att de här människorna var konstiga. De kollade för länge på mig. De var alldeles för... De stirrade för mycket, mm. de pratade för konstigt. Jag, jag tyckte inte om dem. Mm. För att Jag hade bara träffat barn. Vi hade gått till lekplatser, som mamma sa. Och Då hade jag fått träffa andra barn. Och De vuxna i min närhet betedde sig som barn, bara det att de var vuxna. Mm. Som Trasiga barn. Det var det de var för mig. Och det var normalt för det dig? Det var normalt för mig. Mm. Mm. Så när jag träffade de här vuxna människorna som betedde sig på ett vuxet sätt... Jag tror att de försökte lura mig. Mm. Jag tror att De försökte manipulera mig. De ville ha någonting av mig. Så Jag ville bara att de skulle sticka därifrån. Hur länge var ni kvar där? Ja, det blev ju det... bättre också. Det mm, blev ju bättre. Du började lita på dem sen. Ja. Och det var då jag förstod att det var någonting som var fel hemma. Och när du förstod att det var någonting som var fel med mamma och inte kanske med de här andra vuxna vad hände med dig då? då du vände upp och ner på hela din bild av alltihopa. Ja, det var... Mamma minns ju den här tiden bättre än vad jag gör. Men jag minns att... För Mamma hade lovat mig när vi var där att hon skulle sluta dricka. Ett löfte hon inte kunde hålla. Så när vi väl kom hem och hon började dricka igen så förstod jag det här är mitt liv. Jag kommer aldrig få komma ur det här. Då. Jag är fast här. Jag kommer aldrig få träffa sådana vuxna igen. Så jag slutade prata. Jag slutade visa känslor. Jag var blank. Du har sagt mm. det här. Jag minns det, att allting bara kändes som ett mörkt hål för jag hade gett upp. Mm. Mm. Och det var ju där någonstans jag vaknade när jag såg den här patin, kan man säga, och den här sorgen. För jag tyckte ju inte att jag passade ihop med, med det vanliga samhället. Nej, får, jag, får jag stoppa mm, det låten. Mm. Hur känns det att höra det här? Åh, vi känner varandra, så vi ja. kan varandra. Vi har ja, så ja. mycket tacksamhet. Va? Och vi har ju, jag har ju fått lära känna mina känslor och jag förstår ju hur Alltså hur världsfrånvänd och verklighetsfrånvänd jag var. Mm. Och Jag har ju gett Loke alla resurser i världen som ja. finns i samhället för att han ska få lära känna sina känslor och utveckla en förmåga till anknytning. Jag menar, det han säger nu, mm. det skulle man ju tänka sig som förälder att mm. man känner skuld. Åh oh, ja, och mm. annars vore jag ju inte frisk. Och mm. Jag känner också en otrolig sorg. Samtidigt har det hjälpt mig att förstå hur alltså, ursäkta, sjuk i huvudet jag var. Mm. Medan jag hade alkoholen och tyckte att jag skötte allting så perfekt. Men... Därför Idag kan jag ju se att det var ju vanvård av Loke. Mm. Så det hjälper mig att förstå hur, alltså hur sjuk jag var vilket förändrades bara över loppet av några dagar. Men du, vad händer då när du ser det här och vaknar upp och ser den här vanvården, som du säger själv? Vad hände med Loke då? Då var Loke på ett barnhem Barnhemmet i Malmö. Och På den tiden tog man ihop ensamkommande barn, mm. alltså, eller ensamma barn. Det gör man mm. inte så då har... skilde man er från varandra? Ja. Och Efter det så där använde jag fortfarande alkohol fyra månader till. Tills jag äh, blev nykter. Jag började ju längta efter Loke, förstås. Och också känna att är det här allt jag ska göra? För då tog alla sin hand från mig. Så jag gick där med min bästa vän. Och jag jag förstod att jag kom inte att inte kunna Bästa ha vän i flaskan. Och Jag kunde inte ha människor eller mitt barn så länge jag hade den. Mm. Så Det var en väldigt uh, splittrad period där jag fick liksom fördjupa min... Hur uh, var det för tyst, dig? då? Då skilde mm. de dig från mamma och satte dig på barnhem. Barnhemmet var som att vara på dagis 24–7. Det var <laughs> så roligt. Det, det var, var roligt. det var kul. Jag fick träffa barn hela tiden. De hade alla leksakerna. Mm. Vi fick kolla på Bolibompa. Det var jätteroligt. Men jag minns att alla... Ledare där var väldigt... På sättet som de pratade med mig så förstod jag att de trodde att mamma skulle dö. Och Jag satt... Fyra skulle fylla fem, och jag bara, jaha... Mamma ska dö, vad händer då med mig? Mm -hmm. Och Jag ska ju säga att har alltid älskat mamma, även när jag var arg på henne. även när Jag har känt sorg för min barndom. Jag älskar min mamma, det gör man alltid. Och jag älskar henne ännu mer nu, efter den stora resan hon har gjort för att jag ska kunna få den bästa barndomen som hon kunde ge mig. Mm. Jag... Ja, jag älskar dig jättemycket. Ja, mm. Men... Du bäst. Så när jag förstod det när jag var fyra, fem år, att mamma kommer dö... Det var förkrossande. Det var det som krossade mig i slutändan. Mm. Det var inte att jag var på ett barnhem. Det var inte att jag var hos familje, äh, familjehem och så vidare. Det var att jag skulle förlora min mamma. Men, så. Men för, för Det som händer sen är ju mm. att du kommer ner till botten, låter det som. Ja, det är då det händer någonting med dig. Vad är det som händer? Då? Det händer att jag vill leva. Jag vill ha andra människor i mitt liv. och då hade jag fått blivit skjutsad till självhjälpsmöten från det här behandlingshemmet och sett att det fanns andra alkoholister som faktiskt kunde... Och de kom ju från samhällets alla skikt. Mm. Vi har ju 3–4 på bänkarna och de allra flesta andra har ju jobb och familjer i, vårt, i Sverige. Så jag hade ju fått höra att men det kanske inte är så speciellt med mig. Jag kanske också kan. Och där... Det, det var nästan som att det gick på en vändning på 24 timmar. Och sen det är 14 år sen nu. Och Jag har hållit mig på den banan sen dess. För Där bestämde jag mig för att nu ska jag tro på de här nyktra mm. Det finns alltså tiotals miljoner eh, nyktra i världen. Eh, och Jag ska göra som de har gjort. Och Jag bestämde mig för, för jag förstod hur sjuk jag hade varit innan som hade bara följt såna impulser och gjort honom så illa. och mig själv så illa. Mm. Så då ska jag göra som de gör, det som passar mig. Och, och göra som de gör. Och jag är fortfarande eh, väldigt beslutsam i det. 14 år senare. Mm. För att jag förstår att det här är livslångt. Och det innebär att aldrig någonsin... Absolut inte. dricka på nåt sätt? nej. För då nej. skulle du vara där igen? Och Jag är inte så intresserad. Idag dansar jag från tårna. Jag liksom, eh, har nära relationer, jag har ett utbyte. Jag har fortfarande min socio funktionsvariation. Som jag vill kalla det. Men du jag inte vet riktigt. hur jag jobbar på den. Jag måste vara social. Det låter så, vad betyder det egentligen att du inte...? Jag kan inte riktigt... Om jag skulle isolera mig nu och inte plocka upp telefonen eller träffa andra människor, och så, då sluter jag mig väldigt lätt. Jag går tillbaka till den här bubblan som jag mm. utvecklade som liten. Så att jag behöver förstå att jag har en, ett behov hela resten av mitt liv att verkligen arbeta på min sociala förmåga. Och ta dig ut ifrån den där bubblan utan ja. alkohol. Och också lära mig att titta på om jag behöver ta ansvar för saker som jag har gjort. Jag behöver titta på att gärna ge det vidare. Jag liksom mm. stöttar andra som är nynyktra, till exempel. Mm. Att... Och du har skrivit mm. böcker. Mm. Och jag ja. och Vi har skrivit böcker och här. Eh, nu har dansen börjat. Heter det, ner. det är flera böcker. Det är, hur många böcker är det? Egentligen har jag gett ut fyra. Men, och plus de två på engelska. finns mm. de. Ja. Mm. Hur skulle du beskriva Loke, er relation? Du har hela tiden älskat din mamma, säger du. Men hur är det idag? Du har ju blivit en väldigt vuxen person väldigt tidigt, får man en känsla av. Ja, det har man hört några gånger. Ja. Jag, när man är i en situation där ens förälder beter sig som ett barn... För Även när du blev nykter var du fortfarande väldigt ny i världen. Oh ja. Då behöver man ta ansvar på ett sätt som barn egentligen inte ska göra. Mm. Och sen var det också så Eftersom att mamma och jag inte fick den här bindningen som en förälder får till sitt barn när de är bebisar så var vi ju nästan främlingar med varandra när jag och flytta flyttade hem. Så vi har behövt bygga en relation, mm. vi har behövt diskutera, vi har behövt prata. Mamma har behövt ge mig verktyg så jag kan förstå mina känslor så att jag inte ska gå samma fotspår som, som du gjorde. Hur förhåller du dig till alkohol? Jag dricker inte. Jag, är du rädd att du bär på samma... Alltså, båda mina föräldrar känslighet. har ju haft äh, beroende. Mm. Mm. Så att det är en väldigt stor risk att jag både har den biologiska faktorn men även att jag har växt upp äh, i trauma ökar mina chanser att jag antagligen har en beroende syndrom. Har du känt den där bubblan? Ja, när jag var liten. Men jag, jag har fått den hjälpen som jag behövde för att spräcka den. Mm. Det finns ju otroligt fina barngrupper i våra kommuner dit man kan låta bör låta sina barn gå när man har växt upp i någon typ av utanförskap. Mm. Därför att de har ju hjälpt dig enormt mycket. och så otroligt tacksam för dem. Mm. Mm. Och ni, var fint att ni kom och berättade <laughs> om det här. Och Vill man så kan man läsa mer mm. om vad du har också för erfarenheter som du delar mer av. Ja. Eller ni båda gör. Tack ska ni ha för att ni kom. Tack, Tack för möjligheten. Ja, Vi ska gå vidare i det här programmet och vi ska ju prata mer om vad den här pandemin, corona, egentligen gör med oss människor. Och jag har bjudit in Henrik Jonsson och Björn Ranelid till min filosofiska salong. och Vi ska filosofera lite kring det här.